Ser det ut ändå som att Marcus håller en bra takt? Det är väl egentligen enligt det som jag ser hos mig där, så ska det väl rivas på. Ja, lite det kommer sista bli momentet. Den klassiska Marcus West-hanteringen, alltså en liten vante på, en kall, härlig smaksatt lammkula kan jag tänka mig. Och sen så river då Marcus det över maten som en sista dekoration. Och så gör någonting som vi har pratat om väldigt mycket där nu, att han har lite, man kan ta lite extra med lite sås apart som juryn kan få såsa på då. För man vill ju verkligen som kock att man ska få möjlighet att smaka på hela rätten. Och det ska inte stå för att man vill inte lägga för mycket sås, för när den bärs ut av servisen så kan det glida omkring och förstöra utseendet. Men det är ju smart att göra på det här sättet, att man ger möjligheten också. Ja, definitivt, definitivt. Nu får ju juryn välja då. Det är 30 sekunder kvar, vi drar tillbaka innan Marcus lamm. Första lammet idag kommer gå till den här juryn sitter här. Den är så när Marcus har lagt färdigt sina 14 tallrikar, vilket är nu. Han är färdig, han kan inte påverka någonting mer nu. Det är en stor applåd för en riktig kämparinsats. Redan klockan 7.20 startade Marcus West i sitt kök i morse. Och han har kört nonstop fram tills nu, och nu är han, nu kan han inte göra mycket mer. Nu är han ett steg närmare för att ha möjligheten till att bli årets kock 2015. Ja, han har lite tid, han har presenterat mat, och nu är det bara poängen som kommer att avgöra. Välkommen upp sen när du är färdig såsad. Han kommer nu, om ni tittar på Marcus nu, så kommer han gå fram till juryn och riva på den sista smakhöjaren. Ja, han gör så, ja. Han gör en sista pårivning. Det är också någonting som man har utnyttjat mycket i krogbranschen idag. Ja. Man ger den här sista chansen och river på. Jag kan tänka mig att han har tagit lammfettet, smält och gjort en smaksatt kula av det. Ja, lite smör nästan kan man säga. Ja, så det är så skönt med dem. Vi pratar ju mycket om just att hur vi beskriver saker och ting, att det ska vara lite blommigt och lite vackert. Men vi har ju en helt annan skola också som lite grann är lite så här hardcore. Ja, det är lammfett på. Det väcker ju intresset, måste jag säga. Vad ser vi då, Mikael Björklund? Ja, skaldjursdjuren vill också smaka på detta, men det får de inte. Får vi denna dig nu? Ja. Kommer fram till oss. Tackar, Mikael Björklund. Ja. Det ser ju jättetrevligt ut. Och här har man rivit på då. Om man tittar runt också så... Och då ser vi att Marcus jobbar på för fullt på jurybordet och ser till att alla jurymedlemmarna får exakt den mängden av det här rivna lammfettet och smaksatta då på. Det ni ser att det är lite grönt och väldigt fint. Och alldeles strax kommer då Marcus hit och då ska vi... prata med honom. Jag äter lite kött så länge. Gör du det? Du känner, nu har vi börjat med förrätt. Nu har vi gjort fisken, nu är det dags för kött. Svenska lammet. Det ser ju underbart ut. Det är ju helt perfekt tillagat. Fantastiskt mörkt. Det är lågtempat. Det är genomröd. Applåder för Marcus Wester. Bra jobbat. Hur går det med rivet? Ja, det går bra. Ja, ja, du har den. Ja, tack. Bra kämpat. Fem timmar i match. Ja, fy. Du startade 7.20. Du var inne i köket lite innan och stod och kände på köket. Och... Ja, det måste man. Det var lite stressigt igår och så blev man inne för lite känsla idag. Ja, det är ju sånt som kan ske eller så det är. Du har ju varit med ett par gånger så du vet ju, ja. Du vet hur det fungerar. Vad, spontana känslan när du har lagt färdigt, och det var ju mycket med fisk och skaldjur där, och sen så 50 minuter senare så skulle du in med den här. Spontana känslan var väl bara att det var öka konstant. Det var väl det. Kände att du låg lite efter. Ja, lite efter.
kändes det som. Men jag höll i tiderna så det var bra. Liksom. Men du är nöjd med resultatet? Du fick ut det precis på den nivån du ville ha det? Ja, fisk- och skaldjursrätten är väl... Kanske jag inte riktigt är hundra med på allt. Men... Vad är det som du känner att inte... Ja, men lite finish på vissa grejer och liksom... Det var väl mest... Berätta lite snabbt om den här. Smaka själv. Ja, nej, det är bra. Vi har lite lök här som är fylld med... Fylld med en gryta på bogen. Mm. Och sen har vi gjort sås då, sen på det här koket. Väldigt mustig fisk. Mm. Ja. Precis. Sen är det en detektor med syltad jordärtskocka. Jag gillar ju jordärtskocka, som du har sagt idag. Några gånger. Vad har jag sagt? Ja, att jag gillar jordärtskocka, det är väl... Gör du? Ja, det gör jag. Fast du är inte ensam faktiskt om det. Nej. Flera stycken, den har dykt upp på väldigt många bord här. Sen har vi en emulsion på jordärtskocka med soja. Och över den ligger det friterad jordärtskocka då. Sen har jag rivit lammfett ovanpå allt. Mm. Grymt, skön balans. Gott. Det intressanta är ju den här syran du får fram. Mm. För du har ju rätt hög sötma i här. Löken och grytan är ju lite söt. Mm. Så du måste ju äta dem, eller få den känslan tillsammans då, för att få balansen. Och lammet är ju helt perfekt. Du måste vara supernöjd med det. Det stod och vägde lite mellan att hålla på och cirkulera eller... Nej, men jag valde bara stek på den när det är 40 minuter kvar. Ta 20 minuter, sen får du liksom ligga och vila lite. Och det är ju fantastiskt att råvaran är så bra så du kan göra det, den delen. Normalt sett skulle man tro att det skulle vara en filé som krävs för det, men det funkar alldeles utmärkt. Ja. Strålande, Marcus. Vad ska du göra nu då? Jag vet inte. Du ska gå till lite press. Jag vet om du tar på här. Ja, jättebra. Och så stort grattis på att kämpa. Håller vi tummarna för kvällen. Ses på prisutdelningen. En stor applåd till den första av våra finalister som nu har gjort sitt för dagen. Han kan ju inte göra mycket mer. Marcus West.